Vad är syndens definition? Syndens definition är att göra någonting som man inte borde ha gjort. Eller med andra ord, att missa målet. När vi missar målet, då har vi i själva verket syndat. Och gjort det som vi inte borde ha gjort. Och för att veta vad målet är, det vill säga vad man borde ha gjort, eller vad man bör göra, så måste man veta vad Guds vilja är. För motsatsen, eller det som går emot Guds vilja, det är synd, för då missar vi målet. Är alla synder lika allvarliga för Gud? Ja, alla synder, sedda från Guds perspektiv, är lika allvarliga. Men frågan är alla synder utifrån människans situation lika allvarliga? Och då är svaret nej. Vissa synder som en människa gör driver den människan längre bort från Gud, och därför är de allvarligare, för att de har alltså allvarligare konsekvenser. Andra synder, fast en synder, och i viss mån självklart allvarliga, är mindre allvarliga eftersom de driver oss inte lika långt bort från Gud som de allvarligare synderna. Och ett exempel, lögn är en synd, men den driver inte bort människan från Gud lika mycket som mord till exempel. Så utifrån Guds perspektiv så är alla synder allvarliga, men utifrån människans perspektiv så är en del synder mer allvarliga eftersom effekten av synden är allvarligare för vår relation med Gud. Vad är arvsynd? Till att börja med så vill jag säga att begreppet arvsynd i ortodox tradition inte är ett särskilt bra begrepp för att prata om arvsynden. Jag tycker ett bättre begrepp är till exempel fallenhet. Och vad är då fallenhet? Fallenhet innebär att människan föds med en natur som inte är så som Gud skapade den. När Gud skapade människan så skapade Gud människan god och i någon mening fullkomlig. Människan föll från detta och därför så blev människans natur fallen. Och detta kan vi kalla för fallenhet. Och det är denna fallenheten som ärvs. Det är inte Adams synd, det vill säga att han, Adam, individuellt och personligt tog den där frukten som han inte borde. Det är inte den synden som ärvs, utan det är själva fallenheten som ärvs. Det är den mänskliga fallenheten som ärvs. Och därför så tycker jag att man istället ska använda fallenhet istället för arvsynd. Straffas barn för synder som föräldrar har begått? Det korta och enkla svaret är absolut inte. Och det vet vi av att Jesus själv till exempel säger i Johannes 9, kapitel 9, alltså Johannes evangeliets 9:e kapitel, om den blinda mannen, det vill säga mannen som var född blind. Lärjungarna frågar, varför föddes han blind? Var det på grund av att hans föräldrar hade syndat? Han svarar nej. Så alltså, ingen ärver någon annans synd. Hur ska jag övervinna synden i mitt liv? Det första jag skulle vilja säga är, jag måste bli medveten om orsaken till mina synder. Och orsakerna är det som man kallar för lidelser. Lidelser är som trädstammen för grenarna, där grenarna är synderna. Och där lidelsen är stammen alltså. Exempel. Högmod är en lidelse som ger upphov till flera olika slags synder.
Vrede är en annan lidelse som ger upphov till många andra synder också. Och så är det med till exempel lidelsen begär. Så det första man måste göra är att inse vad är orsaken till att jag gör den här synden. Och att kunna finna orsaken kan vara svårt på egen hand. Därför behöver man verkligen en andlig vägledare, en andlig läkare. Och det är därför vägledning i den ortodoxa kyrkan är central för det kristna livet. Utan vilken det blir väldigt svårt att utvecklas i sitt kristna liv och att övervinna synder. För det andra så är det oerhört viktigt att fästa blicken på Gud och inte på synden. Den andliga vägledaren hjälper dig att erkänna och inse att du lider av en viss lidelse. Men sedan hjälper den andliga vägledaren dig att växa i relationen till Gud och kunna skåda Kristus klarare och mer medvetet. För det är enbart genom att skåda ljuset som vi kan övervinna mörkret. Så ingen kan övervinna en synd genom att brottas med själva synden. Slutligen, vi måste ha tålamod med oss själva. Vi får inte vara för hårda mot oss själva. I den ortodoxa tron så är frälsning en pågående process. Och därför så ska vi förvänta oss att vi ska strida, kämpa för att bli bättre och bättre för dagarna som går. Så att så länge du vet tillsammans med din andliga vägledare att ni gör framsteg, så är det bra och var inte för hård mot dig själv. För att Gud blir väldigt lycklig och glad när han ser att du gör framsteg. Och det är det som är det viktigaste. Inte att bli perfekt omedelbart, utan att ständigt sträva framåt genom Guds nåd.